Jag heter Olof Lindqvist, jag är regissör och jag stiftade bekantskap med Lotta och hennes författarskap i början av 2000-talet när jag läste Kallkällan allra först. Det var ett så fascinerande språk i den här romanen så att jag snubblade lätt in på fler romaner utav henne. De krävde stor koncentration för det var just en helt egen värld som man klev in i. En värld som jag faktiskt inte hade varit i tidigare. Sen visade det sig att Lotta, hon bor i Göteborg, vilket jag också gör, så att jag bestämde mig för att ta kontakt med henne och fråga henne om hon möjligtvis hade lust att skriva för scenen. Och det visade sig att hon hade det, hon tyckte att det lät spännande. Hon hade inte så mycket erfarenhet av att skriva dramatik, så hon frågade vad det var för ett rum som den här berättelsen skulle utspelas i. Berättelsen som vi då pratade om hette Samlarna, som handlade om två stycken bröder som i början av 1900-talet faktiskt valde att avskärma sig helt och hållet från en slags verklighet. Och sen har det rullat vidare. Lotta har skrivit en kort pjäs om Gustav Dalén. Hon har skrivit ett större verk som heter Speleologerna som gavs förra året uppe i Västra Götaland. Och nu är vi då framme vid Klar himmel som hon först egentligen skrev för Stockholms stadsteater där den skulle ha gjorts 2005-2006 eller någonting sånt. Men det blev inte av olika omständigheter och så blev det då tillfälle att ta den hit till Malmö istället. Och Klar himmel är i korta drag en berättelse om den man som spaningsflög för Enola Gay som fällde den ödesdigra Hiroshima-bomben 1945. Det var Claude Edley och hans besättning som gav klartecken att det gick att fälla bomberna. Och när kriget så var slut så drabbades Claude Edley av fruktansvärda samvetskval. Hans liv präglades minst sagt av det här dådet som han då hade varit med om att utföra. Och huruvida hans skuld var sanningsenlig eller om den var spelad, det kan man väl säga att det är ett av de teman som pjäsen behandlar. Genom att vi i första akten möter väldigt många olika röster från hans liv som sedan i andra akten hjälper Claude i ett slags rannsakande samtal som han då får genomgå faktiskt i skärselden. Varmt välkommen till Malmö stadsteater och Klar himmel.